smidigt. Och barnet. Den funkar! Den här väggen sitter inte ihop med den där. Men vadå, har det gått hål där inne? Det är hål hela vägen. Okej. Det är en big deal. Är det ingen big deal? Oj! Så har vi en telefon. Men jäklar! Jag heter Daniel och det här är min familj. Paula, vår dotter Eleonora och vår hund Henry. Vi har lämnat Sverige för att bygga vår dröm. Ett nytt liv i södra Frankrike. Vi jobbar som juvelerare och redan 2019 testade vi en idé som förändrade allt. Tänk om vi faktiskt kunde bo och arbeta var som helst. Så vi packade hela verkstaden i ett släp och flyttade till Frankrike i 6 månader. Och sedan dess har drömmen om ett liv i Frankrike aldrig riktigt släppt. Nu gör vi den verklig. Vi sålde vårt hus, valde bort lån och köpte en ruin kontant, 45 minuter från Medelhavet. När huset var betalt hade vi 200 000 kronor kvar och det är precis den summan vi ska renovera allt för. Tak, väggar, golv, el, vatten. Allt ska vi bygga själva på minimal budget. Och vi vill visa att den här drömmen faktiskt går att leva. Att det inte krävs miljoner för att skapa ett nytt liv. Så, följ med oss. Nu kör vi! Jag vill passa på att välkomna dig till den här veckans avsnitt. Jag vet att många har varit sugna på just renovering. Och det har inte varit så mycket renovering senaste avsnitten. Men nu är det dags. Nu har vi kommit förbi rivningsfasen och vi är på väg in i återuppbyggnadsfasen av nedervåningen med vardagsrummet och köket. Jag ser fram emot det jättemycket. Jag tror ni ser fram emot det jättemycket. Om du inte redan prenumererar men vill följa den här resan från ruin till färdig fransk husdröm, då klickar du på prenumerera nu. Gilla avsnittet. Kommentera, skriv någonting skoj. Berätta din absolut roligaste historia som har någonting med Frankrike att göra, någonting du har varit med om. Vi blir jätteglada. Dagar när väggar rasar, när regnet regnar in genom taket, då är det roligt att få läsa era kommentarer, så vi uppskattar det jättemycket. Och vill ni verkligen hjälpa till med någonting, bli medlem på kanalen så får vi in några kronor som vi kan använda till att göra bättre avsnitt och dela med oss mer av det vi gör till er. Men med det sagt, vidare in i den här veckans avsnitt. Nu blir det rivning och renovering och ännu mer problem med väggarna. New streets, new sounds, too many faces all around. My head is full, my heart is wide. Some days I just want to hide. Nu är vi på väg och ska hämta luftvärmepumparna som Daniel har hittat begagnade. Men de är nya. Jag vet inte storyn bakom riktigt, det minns jag inte riktigt. Nej, det var så här. Det var en familj, en svensk familj som har köpt ett hus och där i huset fanns det 3 nya luftvärmepumpar. Men de ville inte installera det själva utan de köpte från en leverantör som kom dit och gjorde installationen och sålde pumparna och alltihopa. Och därför så det hade de med pumparna över? Ja, precis. Och vi får köpa då 3 stycken luftvärmepumpar. De ger 3,5 kilowatt värme och 3,7 kyla, eller om det var vice versa. Kommer inte ihåg, men det var ungefär likvärdigt. Och med monteringsdetaljer, med stativ, med kanal, med slangpaket, rubb och stubb för 1200 euro, så det är ungefär 12 000 kronor. Och vi hade budgeterat 24 000 för pumparna plus, plus stativ och sånt. Så nu har vi de tyngsta och dyraste köpen. Har vi ju kapat ganska radikalt på. Ja, det är bara taket som är en så stor grej kvar. Ja. Egentligen. Resten är vi färdiga med. Taket kommer vi köpa nytt, högst troligt. Ja, men det vill man göra. Ja, det kommer vi göra. Då har massa gamla hål och skit i det där. Nej, exakt. Det kommer vi göra. Ja. Nej, men så nu, och det är min födelsedag, så vi ska åka ta en liten födelsedagsfika på vägen också. Ja. Men luftvärmepumparna är den stora händelsen idag faktiskt. Ja, det är komiskt nog, men ja. Vi är i Pomerolls, heter det. Och här finns det en tjej som heter Annika som har 3 luftvärmepumpar till salu och det är de vi ska titta på nu. Och då ska vi trockla oss fram till Grand Rue som ligger bakom, som tydligen är en väldigt liten gata. Paradoxalt nog. Jag har aldrig varit i Pomerolls. Har du varit i Pomerolls? Har vi varit där? Det har vi väl aldrig varit, va? Det vet jag. Alltså
Namnet är väldigt bekant. Ja. Så jag får inte riktigt ihop Nej, det med att vi inte har varit Men det här. låter ju som en drink liksom. Pomerols. Ja, fast Ska du komma över på en Pomerols? har vi inte varit här och filmat med programmet? Eller har vi varit här på visning? Har vi det? Alltså jag Nej, jag vet inte. vet inte heller riktigt. Här ska jag se. Det är i alla fall den här gatan och så skulle vi ta oss fram till om det var Impasse de Provence eller vad det nu var. Okej. Någonting med Provence. Hej Annika! Daniel. Tack så jättemycket. Det här är Eleonora. Nej, vi kan inte hälsa så. Du får säga hej om du vill. Du kan gärna high five. Hej, Annika. Älskling. Med. Så. Då får jag överleva med att släpet står här i. Ja, men alla brukar vara helt okej. De tutar vänligt. Ja, men då så. De tutar vänligt. Men vad... I början när de tutade, men alla är bara så lugna. Alla gör det. Det är normalt. Här inne bor vi. Vad mysigt det ser ut. Ja, titta vad bra ni har det här. Här har vi det. Var Fint. bor vi någonstans? Ja, precis. Ja, precis. Hur var det man uttalade byn nu igen? Vi bor i en liten by som heter Saint-Nazaire de la Darès. Den ligger... Fina namn. Ja, och men den ligger långt bort från allt. Jaha, gör Uppe i den. bergen. Rockebrunn? Eller precis. Ja, Rockebrunn kanske du vet vad det är. Nej, okej. Fast det kände jag igen i och för Ja, sig, men då, jag tror inte... vet du inte vad det är, då ska du åka dit. Är det så? Ja, Ja. absolut. Det är som Lilla Niss kallar man det. Det är verkligen De har så. någon något så här unikt mikroklimat där. Ja. Så att just där kan man odla saker som man bara kan odla i typ Nordafrika. Det är så här superunikt. Jaha. Ja, så det är fint. Men vad fint ni har. Ja, det är vårt verkligen. lilla hus här. Ja. Om man går in i skog går jättebra. Tack. Och alltid sin. Ja. Ja, på morgonen där så gick jag hämta bygglovet för 4 luftvärmepumpar. Ja. Men vi tror att vi bara behöver 3 och sen lite senare lade ut dem. Så att det är helt perfekt. Det var sån tajmingar. Ja, det löser ju Vill du allting. att vi öppnar oss för Nej. och inte öppnas lådorna? Nej. Jag litar helt och hållet på att ni... Alltså, det här det är nog skitbra. Att det inte är grus i lådorna. Den här har helt däremot enkelt. stått blött. Så den kanske vi ska ta och kolla faktiskt på riktigt. det då. Mm. Nej, det var det. Men är ni är inte permanenta, för du skrev att ni skulle åka hem sen. Ja, Ja, precis. nej, vi är så mycket vi bara kan. Ja. Och så hoppas jag att någon dag ska vi kunna vara här med och inte jobba så mycket. Ja. Eller hur? Ja, men det är lugnt. Det är bara ytligt. Är det säkert? Ja, den har blivit blöt på utsidan, Den är men det ser plastad jättelugnt ut inuti. Ja, nej men det här är nog lugnt. Ja, men vad bra. Men skönt att du tittar på det. Vet jag tänkte, vi hade ett litet dropp. Så. Går det bra? Går det bra? Ja, det går bra. Så. Smidigt. Och barnet. Men så fint, jag tror han hade öppnat ett helt sätt. Då tror man kanske alltid öppnat och börjat. Jag har öppnat och fotat. Ja, precis. Får du filma så att man ser när vi lyfter i här då? Jag ställer dina chips där. Jag tror hela handen är för Så. bilden där, men det är inte så... Så är det när man är 4. Det blir jättebra. Nej! Den har torkat! Hur går det med Nej. jordgubbarna? Den har ju torkat ihjäl den som vi har gått och väntat på. Nej. Men Lola! Rackarns. Sorgligt, vi måste äta den. Ja, okej. Då får jag lyssna på dig nästa gång. Men är det för torrt här i? Eller jag fattar inte. Det är blött här i. Eller är det dålig jord kanske? Jag har ju bara tagit och krafs. Hörni, Ja, men det kommer fler blommor här. Kolla, där kommer en blomma. jordgubbar i all ära. Ja, det är viktiga grejer. Oh, jag tappar nycklarna. Nu ska vi börja fixa i huset. Så där är nyckeln. Så. Kanske ska byta lås på den här dörren också. Vadå då? Men till ett lås som inte är 1000 år gammalt och som inte kärvar. Fast det här kärvar ju inte. Nej, jag smorde upp det. Inte längre i alla fall. Det var ju någon vecka där vi inte kom in i huset. Ja, Har du exakt. stängt här alltså? Ja, du sa att jag skulle stänga alla dörrar. Det var viktigt. Jaha, men jag menade de där. Jaha. Och jäklar vad mörkt det är här inne. Ja. Här står det 3 luftvärmepumpar.
Där ja. Så. Helt Härligt. livsfarlig den här balkongen. Sitter den ens fast den här jävla balkongen? Ja, den sitter benhårt Den fast. sitter fast. Okej. Ja, då ska vi bära upp luftvärmepumparna på övervåningen då. Det var den. Det är den. Ja. Men du älskade Lola, nu ska du snart äta lite lunch med pappa. Så jag tänkte att vi kanske kan hålla oss lite rena. Klarar du det? Ja. Vad ska vi bära de här? Vi bär upp det där på övervåningen så slipper vi få damm på allt det här. Tog du det som jag skulle bära nu? Ja, tog jag det lätta nu? Ja, det var väl dumt. Jag tänkte i alla fall det kunde se ut som att jag bar något. Ja. Du, det är kallt här inne. Vi måste öppna lite. Ja, men det är lite skönt. Nej, jag tycker det är alldeles för kallt. Det ska bli 29 grader imorgon och det ser jag fram emot. Släppa in värmen här. Gud, vad skönt att vara tillbaka i det här skithålet. Älskling. Ja, Henry måste vi stänger in Henry igen. Så att han får för sig att dra till några andra hundar. Han drar ju iväg. Hej Henry. Han har varit väl med Charlie, eller Karamell som han heter. Henry, kom nu gubben. Här, kom här. Ja, Kom, okej. kom hit. Här, gå in Men här. har han bajsat än? Jag vet inte. Ja, men Nej, då, det har han inte. ja. Vad gör vi då? Men då får han vara instängd här tills han är okej med att gå. Henry, ska du komma hit då? Han vill ju vara med oss. Ja, det är klart han vill. Ja, okej. Då får du vara i huset, måste. Alltså, jag är jättenöjd med det här köpet. För att när vi skulle köpa de här luftvärmepumparna, när vi bad om offerten från vår svenska kontakt, då var ju priset för de luftvärmepumparna typ 8-9 tusen plus monteringsdetaljer och sånt där, eller hur? Någonting sånt. Och det här blev totalt 13 för 3 pumpar. Och då är det ju inte värstingpumpar, men de är ju franska och de funkar här för det här klimatet. De andra var ju liksom med svenska kapacitetsmått. Ja. De här klarar ner till -7, sen börjar de tappa effekt. Och det är typ 2 nätter per år som det blir mindre än -7. Och vi har 3 på varje våning också. Ja, men exakt, ja precis. Så att det blir superbra. Och så klarar de upp till +47 tror jag det blev. Något sånt där. Ja, hellre Och de, det. ja, men, och de kommer sitta på skuggsidan av huset. Och det är också en tanke som jag haft att vi vill ju ha det liksom så att ni inte är i smällsol. För då klarar de kanske inte av att kyla riktigt som de ska. Så det är nog jag är jättenöjd med det här köpet. Jag tycker vi har gjort ett bra köp. Ja, jag hoppas det. Ja, Det känns så i alla fall. Ja, det känns så. Det är inte det coolaste märket, men... Nej, men det är typ det man ser överallt. De här franska. Ja, Det sitter en fransk flagga på också, tror jag. på Nu måste vi riktigt. kolla. Jag tror det. På andra sidan, va? Är det inte en fransk flagga på framsidan? Jo, visst är det. Ja. Ja. Ayrton, La Marque Français. Okej, det franska märket. Ja. Det blir nog bra. Patriotiskt och bra. Ja. Ja, men upp med de här på övervåningen så slipper bli dammiga. Bra jobbat. Tack. Så, jag ska ta och låna mobilen där så ska jag ta och skicka till meddelande till henne vi köpte pumparna. Det saknas någonting. Ja, saknas lite fjärrkontroll och grejer, ska vi se. Vi fick Det var inte ju- med den och en sån svart kabel. Den där går ju att ersätta, det är inga problem. Det är en vanlig 4-ledarskabel, så det fixar vi. Men den där, den är lite klurig. Var det den som var öppnad eller? Det var ju 2 som öppnade Okej. och det saknades i den ena. Har du kollat så att det inte ligger i botten då? Var det den här som öppnade den andra? Den där är den som var komplett. Okej. Men jag undrar om de har lånat lite grejer, för att om installatören har lånat det till deras andra installation. För den där saknas också. Den här rullen saknas. Men jag skriver fråga. Jag tror att det här är en bra. Ska vi se. Ja. Eleonora. Här kan du ta. Och så kan du rita på vägen med den. Rita något vackert.
Nu får vi se om det här funkar, för att nu såg jag att allt det här har rostat ihop fullkomligt nu medan vi har varit borta. Det har varit fuktigt där inne. Men det jag har gjort är att jag köpte en ny slang när vi var på Biltema senast. För att de svenska slangarna som är billiga är mjuka. Om man jämför med den elaka röda som ligger där. Ja, Den får den man där slangen, slåss med. de här silikonblandade mjuka slangarna, de kostar väl säkert 1000 spänn här nere eller mer. Och en vanlig sån skrutslang som är stenhård, den kostar typ 400 spänn. Så jag köpte med mig den här istället. För ingenting. För den är lite skönare att hantera. För att, Men den var väldigt billig. ja, den är billig. Den är lite tyngre dock. Så det kommer vara en nackdel för dig. Men den är skönare att hantera. Och det tänker jag är, just det här med rörligheten är rätt viktigt. Nej men älskling, vad fint. Tack. Se om den funkar. Den funkar! Jäklar vad den har rostat nu. Ja. Se. Det är ju helt galet. Mm. Shit. Ja. Men den funkar. Nej, vad hörde du? Rann det vatten i bajsrören? Då var det kanske någon som spolade. Och vet du, bajsrören, det är ju inte bara bajs i dem. Det är ju även vanligt diskvatten och sånt också. Ja, så det kan ju vara lite allt möjligt du har hört där. Så, Ja, nu är jag redo. då är du Tack, redo min så långt. älskade skrota. vad Men det är jag några fick. saker till vi ska rigga. Vad fint. Du behöver en fläkt. Sätter ni dem i vatten då? Jo, det gör ni. Ja, men inte, jag kan inte ta den nu, du får lägga den Lägg den någonstans. i Du får fickan. be Elinor få ta ansvar för den. Lola, kan du ta ansvar för att sätta den i vatten in i huset? Vilket hus? Vårat. Det är Värles. Du pappa ska gå in till Värle nu. Så den här är ju så kort så att... Den där har vi kört så att det blåser ut det värsta. Då liksom blåser det ut där så kommer det in luft uppe. Det är ganska det nice faktiskt. evakuerar lite snabbare i alla fall. Ja, ingen superduper, men Du ska fortsätta med väggarna. I tanken. Och det Paula kommer göra, hon kommer fortsätta frilägga stenen på den här väggen. Den här kommer ju vara frilagd precis så här, men vi kommer att slamma den så att den blir jämn i färgen och snygg. Och sen ska vi ta, det som är upp till här ska bort. Jag kommer att riva ner det här innertaket någon gång här nu, typ idag antagligen. Och sen fortsätter Paula med alla väggarna. Så att egentligen så är det så här, all sten i det här rummet ska ju friläggas, eller hur? ja, För vi behöver men det putsa här om det. ska bara vara liksom extra snyggt. Så här får jag ju pilla ur lite så här. Men så här, den är ingen snygg. Typ så. Ja, precis. Här är det bara Ja. kötta för att få in skiten sen. Ja, precis, så vi kan börja putsa igen. Så den väggen Paula håller på med nu, den blir liksom... Här sitter ett gammalt löv som någon har putsat in. Ja, och vet du, det där lövet, det kan vara liksom 200 år gammalt. Det är coolt. Ja, det är faktiskt Det coolt. betyder att vi skulle kunna mura in Henry här inne. Eller Men gud, vad störd blir du är. han kvar liksom, i 200 år. Det blir han. Sen är nästa steg ju... finger typ och bara mura in liksom. Offra ett finger. Ja, bara för att så här. Men förstår du vad ovärt Men om... vad coolt liksom att skriva då så här. Kan ni knacka bort det här om ish år så man ser hur det ser ut. Mitt finger. Du får inte se det. Ja, Kan skitsamma. ta någon annans finger. Ja. Du får, men du du får förstår. behålla dina Eller en liten råtta. väldigt störda tankar för dig En själv. liten råtta. En liten råtta, där har vi hittat några stycken. Ja. Ja just det, det går ju verkligen med flera saker i det Ja, här. och det hittar vi ju faktiskt möss i väggarna här. Det har vi gjort. Ja. Nej, men så det är planen. Riva bort resten här. Och sen så nästa steg då, det blir ju att vi kommer att markera ut var vi ska ha eluttag här inne. Så att vi Men då... det har vi väl redan bestämt va? Det har vi väl på Ja, datorn vi har någonstans. bestämt, men vi ska markera ut dem. Och sen kommer vi att dra elslang med kabel till de här uttagen, doserna. Och sen slutligen putsa igen överallt här. Den här väggen vet jag inte om vi ska ha några eluttag på. Den där du håller på. Det kanske är bättre skita i det. För att jag tänker att det blir snyggare att inte hålla på och jofsa med det. Ja men är inte vi så här grejer som man stör sig på så är inte det något där då? Eller? För den är inte så lång väggen, den är typ 3,5 meter. Så det går ju att ha uttag bakom dig där i hörnan. På den andra väggen. Så behöver vi inte ens ha uttag där. Jag vet inte. Nej. Nej, det är inte, ja, nej jag vet inte heller. Vi tar Ja, men det bra. vad ska vi ha den här väggen till tänker du? Alltså det kommer hänga någon tavla på den. Ska den få vara exakt bara så här naken och så här snygg? Vad blir liksom... Alltså så, jag är inte så bra på inredning så att jag kan ta sådana där beslut. Det är, dammigt. Där vi så det kollade vet på jag inte. hämtade luftvärmepumparna igår.
Där hade de ju en sån vägg som var exponerad och fri. Ja, men det Bara. kanske är så man vill ha det. Det känns spontant som det. Som att man vill kunna se hela väggen, ja. Ja. Okej, Att men det då inte är knöligt. kör du igång. Mm. Så fixar jag lite lunch till oss. Mm. Ja, grymt! Kör hårt nu då. Jo, förresten innan. Okej. Jag får ju så sår här. Jag funderar på om jag ska har vi silvertejp? Nej, men bland medicingrejerna kan det finnas en rejäl typ sårtejp, alltså hockeytejp typ. Ja, fast jag tror inte det räcker. Jag tänkte ta typ skumgummi och sätta. Tror du inte det räcker med ett extra slitlager bara? Nej, jag tänkte skumgummi Skumgummi just. och silvertejp. Ja, Tror inte det funkar? jag vet inte. Jag tror det. Du får prova Vi gör någonting. det. Ja, du får labba lite. Och här på övervåningen håller Eleonora på att installera lite blommor och grejer. En bebis. Vad gör du? Vad är det som händer? Det är hål in där. Vadå hål in där? Över hela den väggen. Där. Man ser rakt ut där. In i nästa hus? Den här väggen sitter inte ihop med den där. Men vadå, har det gått hål där inne? Det är hål hela vägen. Okej. Alltså jag blir lite såhär, det är jättetunn vägg där. Nej. Jo, det är typ... Vänta, stanna. Sätt på dig micken så folk hör vad du säger. Jag vill bara att du ska ta det. Ja, men det är klart jag måste kolla, men alltså Ja, herregud. det är ingen big deal. Är det ingen big deal? Nej, jag Du vet sa att inte. kom hit, kom skynda dig och så tar du med dig hopp. Jag bara okej. Det känns ju Ja, jättebra. jag hoppas att det här inte är någon fara. Men det är bara den här stenen som håller ihop hela... Den här är den enda stenen Oj! som håller ihop hela skiten. Men jäklar. Så ingenting sitter ihop med den här väggen. Ja, men vadå, det är inte hopbundet alls? Nej, ingenting. Wow. Och det är en extremt tunn vägg. Men Så det är rasat ut sten där nere. okej. Shit, pommes frites. Vad gör vi nu? Det finns inget hörn på kåken. Nej. Vad gör vi nu? Vadå, vad gör vi nu? Ja, men vad gör vi? Jag Alltså, kletar på skiten igen för jag fan. vill ju prata med grannen och fixa till det från utsidan också, antar jag. Eller? Ja, det är så högt upp så man ser ju inte. Det är ju vid fönstret. Mm. Jo, sen här också. Och där har du gjort ett hål. Ser jag. Ja, jag har inte gjort det. Det är bara rasat in. Gud. Ja, men alltså det bara fortsätter. Allt, det sitter, jag stod Ja, men ta inte mer där. Rör inte det nej, där men, mer. nej, alltså det är helt löst. Ja, okej. Det är så här. Ja, jag ser. Det är liksom... Okej, vet du vad? Då gör vi så här nu. Du rör ingenting mer här. Nu gör vi så här. Vi gör vägg för vägg klart. Med omputsning. Alltså så här pointning. Alltså fogningen. Du får göra klart. Vi gör ner till på alla väggar. Och så varvar vi uppåt då. Eller på de här väggarna åtminstone. Som är ut. Den där är väl, det är vår vägg. Det är väl skitsamma. Men den där går in till grannen. Så vi lär ju börja nere i ena hörnan och sen så typ så här putsa oss uppåt så att vi inte sabbar någonting nu. Hörde du? För det här, men det här är ju jätteknöck. Alltså, vad sjukt. Det är rasat in i hans hus där inne. Ja, Alltså ärligt talat. vad är det för fuskbygge vi har köpt? Jävla skithus. Nej, men på riktigt. Ja, Det är ett jävla skithus här. vårt hus. Ja, det är ju jättesmå jävla fattiglappar som har byggt det. Fattiga stackare som har byggt det. Ja, men det sa ju Arne också att det var fattiga stackare som har byggt det. Men det här, då får vi åtgärda det då bara. Men vet du vad? Nu då... Okej. Klättra ner. Då har jag en skitjobbig nyhet till dig. Vi har ett valv där. Som antagligen inte tar vägen någonstans överhuvudtaget. Då hänger det där valvet och svävar. Då betyder det att det där kan alltså rasa. Också. För det där valvet ska ju ha någonting att trycka mot utanför där. Och det har det ju inte. Hur ser det ut? Det ser lite bättre ut här nere. Grejen är så här. Ja. Att det här är byggt mot ett fönster. Jaha, det är en öppning Så där. den som har byggt, antingen här, någon har ju tagit bort material där. Så här ser det ju lite bättre ut. Ja, okej.
Här har den i stöd från den väggen som fortsätter hela vägen dit. Gör den det? Fortsätter den väggen där? Ja, fönster. Ser man det om man står här uppanför? Ja, om du vill kan jag ta bort det. Nej tack, det är bra. Det behöver du inte göra. Ja, fönstret går typ hit. Där ser man ju faktiskt att där är ju väggen där fortsätter ju ut hela vägen. Men den där. stenen som du har, den stenen du har handen på här, den svävar liksom mer eller mindre på Det här är... 10 centimeter puts på den där. Ja, okej, jag fattar. Okej, ja, men då, vi kan inte hålla på och riva så mycket här nu. Då får vi får ju börja Den här putsa upp det. väggen, vi kan antagligen inte... Vi får göra så att vi får putsa här. Vi får putsa vitt här, så får vi ha vår fina lilla vägg lite där borta. Ja. Så skiten håller ihop här. Sen Ja. tror jag vi måste... Men du, hur tjock är den här väggen? Det måste vi kunna se utifrån. Vi går ut och kollar. Du, Paula! Ja, men man ser här, Daniel. Ser man där? Ja, det gör man. Ja, vad bra. Jag skulle säga att det är 40... än vad jag tror. Ja, jag kommer in då. Jag petar ut en pinne. Ja, men jag tänkte vi kan ta en tumstock bara, så kan vi mäta ju. kan vi Jag tror göra. jag har en tumstock här. Där. Tumstock. Kan man inte, om du sticker in den, då kan du mäta hur långt det är till Kan fönstret. du säga till när du ser den? Ja. Nej, vi går hem snart, gumman. Om jag gör så här, ser du mig då? Ja, ja, väl. Säg till den när den inte är... Stopp! Ja, väggen är ändå 40 centimeter. 40? Ja. 40 centimeter, det är ju inte jättemycket, hörru, men det är i alla Nej, fall men det lite. är i alla fall mer än den där stenen. Ja. Men du, vad lätt det kommer vara att gå igenom med luftvärmepump Det ligger en sten. Det ligger en till sten. innanför den där. Tror jag. Ja. Okej. Ja, men Ja, då men så. vad skönt, det var inte så farligt. Ja, men det är ju en sjukt störig grej det där, att det bara går. Men det är ju för att de har... Men vi måste in i hans hus och sätta dit stenar här. Måste vi? Ja, men det måste det är vi. ju för fan ingen vägg här. Ja, vi får ju prata med grannen då. Alternativt, Daniel, så bygger vi här. Vi kan faktiskt göra det här på insidan. Det kan vi göra. Och runda hörnet istället, menar du? Ja, det är inget konstigt. Nej. Ja, det gör vi. Så Men det här är ju bara för att det är ett fönster där. Ja. Ska vi köpa huset av honom? Som sagt, det är det här huset jag vill att vi ska köpa till. Jag kanske ska påtala det här knorvet och så säga det så här. Det finns 2 sätt att lösa det på. Antingen får vi komma in i ditt hus och fixa det, eller så får vi köpa huset av dig för skitpengar. För det är ju också en ruin. Det finns inget jättevärde i den. Vi rundar här. Vi rundar. Ja, Ja. vi löser Ska vi problemet. prata med Arne? Ja. Alltså vi lär ju en... Ja. Vilken jävla lösning. Va? Alltså det känns som att hela det här... Du, jag steker lök. Herregud. Men Mamma håller på för fullt här inne, Elinora. Hon kör hårt. Nu ska vi hämta Paula så hon får käka lite lunch. Hallå! Maten är klar! Hej! Leta med oss! Kom! Det är dags för lunch! Kom nu! Jag vill se! Där ser man ut, ja. Men alltså, hallå! Det är ju inte dammigt där inne heller. Men det blir inte dammigt här. Nej, det är för mycket korsdrag. Ja. Vad skönt att komma in. Lola, tänk på... Ja, bra. Ett hjärta, vad fint! Ja. Funkar masken för dig då? Tror du, va? sådär, helt okej. Men det är en XL-mask. Du skulle haft en small. Vi får beställa en sån. Ja, men alltså... Ja. Och det här var helt klockrent. Jag har kunnat göra hur länge som helst. Mm. Du ser här vilket tryck det blir. På handen annars. Där. Då hade jag ju haft sår där nu. Man får ju det efter en stund med Utan de den där. här. Ja, men det här gör ju att det inte blir sår. Bra. Skönt. Lite smyckesboxkuddar. Så mycket askkuddar. Smyckeskuddar, ja. Berätta, vad har du gjort då? Nej, men allting. Men den här betongen här uppe. Ja, Alltså där uppe är en typ sårtjock. okej. Jag har slitit som ett djur med det där. Och jag lyckas faktiskt inte riktigt. För det är så här, den här masken är så stor så det skvätter in i ögonen hela tiden. Ja, så jag ja, skulle ja. behövt ha något glasögon som var med
Okej, kanske skulle ha haft Så en jag står ju så keps här på dig. hela tiden. Och så kanske inte hjälper. Ja, jag Du fattar. är så nära taket så du skvätter rakt så här. Hela tiden för det studsar upp i taket. Men du, jag funderar på om den här betongen där uppe. Eller kan du bära mig? Ja, du vet vad. Eleonora är vrålhungrig. Så vi måste verkligen gå in och äta. Men jag kan inte gå in i huset nu säger jag. Nej, du får piska av dig så mycket du kan ute. Och sen så käka lite då. Ja. Det är bara gå ut ställ dig. Nej, det är dukat klart här uppe. Det är bara gå upp och sätta sig. Mamma, de som är så här. Vad står det här då? Eleonora. Det är så snabb. Jag tänker så här. Undrar om den där betongklacken där uppe. Om Gör den någon är till... nytta? Om den ligger... Alltså om det är tänkt att antingen att den ska bära under taket. Eller att det är tänkt att golvet där vilar på den. Det vet jag inte. Jag har också stått och funderat på det. Men jag river ner resten av undertaket ikväll typ. Så får vi väl se hur det ser ut där uppe. Så gör vi klart det här. För då blir det här rummet snart klart. Men du har inte gjort någonting på någon annan vägg? Nej, jag har fokuserat på den här väggen. Ja, men det är bra. Jag har bara gjort klart den. Ja. Vad har du tejpat med då? Packtejp? Vanlig tejp. Vanlig tejp? Så där ren är jag egentligen. Va? Men gud, vet du vad? Nej, vet du vad grejen är? Jag är van att se dig sådär blek. Jag vet. Men du börjar få färg nu så. Jag är van att se det där vita skinnet. Ja, det är lite solbränd hud där under, vet du. Det är det som är grejen. Men de här ska jag faktiskt, de här får du inte slänga. Jag det här slänger var inte dem, jag så lovar. jäkla bra. Men vi behöver blåsa av det här med tryckluft. Och sen behöver vi ge oss på den där hörnan och kolla. Och det är skit att man ser inte grannen där. Alltså De kul. har tjuvkikat. Ja, men det jag säger, vi måste lägga ett bud på hans hus. Igen. Ja. Nu går vi in till lunch. Mamma, du är så vacker. Varför är du så här blek här? Det är för att jag är smutsig på de här ställena. Ja, men du är så gullig. Vilka pussar på dig. Prutt! Ja, okej. Nu går vi in och käkar. Nu gick vi. Ja, och vad fint du borstar. Du duttar lite. Det gör ju ont, det river ju. Ja, jag tog den riviga borsten. Jag hade en mjuk också. Men kunde jag blåsa av dig med tryckluft annars? De där skorna är ju svarta egentligen. Ja, men jag får duscha, det här är ju helt omöjligt. Ja, du måste duscha. Ja, då går vi in och käkar lunch nu så får du duscha efter det. Ska jag äta med dig? Ja, det får du. Det har jag gjort många gånger. Oj, vad det dammar om dig. Men ruska loss lite i alla fall. Så där ja. Det är dags för skiftbyte i huset. Paula, Eleonora, Henry ska ut på promenad. Den här pappan ska fixa med huset. Och på agendan nu står det att mura igen hålet i väggen, bland annat. Här är vår gamla vän. Den rasade väggen. Och det som kommer att behöva ske nu då, det är att vi ska bygga upp den här delen här som har rasat bort. Där vi ser stöttorna och det står. Så det här ska vi börja på att fixa. Jag börjar med att mura upp här. Jag kommer inte återställa valvet. Det är alldeles för knepigt. Så jag börjar med att bara mura upp. Jag kommer mura en liten bit idag. Låta det sätta sig och sen kommer jag fortsätta uppåt. Jag får se vad jag fyller på med för sten. Någon bra sten hittar jag väl säkert som jag kan använda. Och sen så blir det här väl skitbra. Ja, nu har vi ett aningen kritiskt läge här nu då. Nu ska vi börja fylla igen det här hålet och se till att det här blir stabilt och stadigt igen. Så det jag kommer göra nu är att göra rent här nere, blåsa bort med tryckluft framförallt, sen skrapar i onödan, håller på rörväggen. Jag har skickat in massvis med gammalt bruk här som vi fick över när vi höll på och lappade ihop här borta. Och det har jag liksom proppat in i alla små sprickor och skrymslen och vrår för att liksom stadga upp lite så att det inte händer något mer här nu. Men en sak är säker i alla fall, vi kommer inte få ett ras uppifrån för nu vilar hela väggen ovanför vilar på den här järnbalken och på den här betongstolpen. Så nu är vi liksom säkra i alla fall att inte skadorna vandrar uppåt. Så nu fyller vi igen hålet och sen kan vi börja putsa igen väggarna och det är det som är målet nu.
är vår källare. Det är här vi har betongblandare och allt annat jox som vi behöver för att kunna blanda bruk. Vi har också numera vatten. Helt otroligt. Tack för det, Sår. Ja. Sen är ju liksom rören här inne är ju inte optimala, men det funkar i alla fall. Sen tror jag att det fortfarande kanske bor en ödla här inne också. Farbror Arnes hemliga recept nu då. Då är det 3 sand. Det där blir jätteopedagogiskt. 3 sand. Men gud, det går inte ens att se. 3 sand. Okej, vi kör här borta. Här. Nu ska vi se här. I väggen ska det vara 3 sand till 1 del bruk. Bruket ska vara 7 delar naturell kalk till 3 delar cement. Portland cement. Så vi får börja med att mäta upp 7 till 3, 1 del. Och sen så får vi göra, och så slänger vi på sand på det sen då. Så, 7 kalk. Där har vi ungefär vårt material som vi ska ha. Alltså det är inte supernoga, men det är ganska noga. Men inte supernoga. Här ska vi se, betongblandaren full med gammalt jox som inte jag fick rent förra gången. Sitter ju inte så hårt, tack och lov. Så det vi kan göra är ju att slänga in några stenar bara. Och låta dem rotera med lite. Så det kommer klonka en del, men då vet vi i alla fall att då blir den nu ren. Vi slipper krångla med det. Så kopplar vi in den. Den är redan inkopplad. Eller? Nej, det var den inte. Den är igång. Ska vi hitta några lämpliga stenar att slänga i också? En sten. Det gör ingenting om det är betong eller sten. Den går där in en stund tills den blir hyfsat ren. Sen ska jag bara vända upp och ner på den, in med allt bruk, låta det torrblanda och sen tjofsar vi ihop det och häller i vatten då, blandar ihop det och sen kan vi börja mura. Nu är det dags att torrblanda då, så vi börjar med att hälla i lite sand. Tjup, så. Och torrblanda gör vi för att när vi har i vattnet så är det lätt att det klumpar ihop sig och så blir det inte jämnt fördelat cement och bruk och alltihopa. Och det här är ju inte bra att andas in så vi går ut. Nu har dammet lagt sig. Då kan vi slänga i lite vatten. Man ser att det är lite för torrt när det bildar runda bollar. Men väldigt nära den konsistensen man vill ha. För man vill ju kunna liksom jobba med bruket att det inte ska bli för sladdrigt och blött. Det är inte som gjutbetong utan det här är ju ett bruk som vi ska kunna forma och trycka in mellan stenarna och alla skrymslen. Och då gäller det att det finns lite konsistens och lite motstånd i det. Nu tycker jag det ser ganska bra ut. Då ska den där få gå en stund nu och så att allting verkligen blir genomarbetat. Och sen så ska vi ta och lägga första varvet med mur helt enkelt. Det är inte guld vi håller på med, det är inte så att varenda litet fragment måste tas tillvara på. Men det känns ju slösigt att bara tappa det på marken så här. Så där, så. Okej, ja, det är väl bara att börja pussla misstänker jag. Jag ska se om jag kan få lite space att jobba på också.
Finns det inte nog med stenar i huset, då finns det stenar i skogen, hur mycket som helst. Och stenar på bergen. Går över en vända med lite mer fukt. Nu har vi ju lyxen att inte behöva ta vatten från floden längre. Det har vi ju varit tvungna att göra fram tills nu. Det var ju lite mäckigt. Så fort vattnet tog slut var man lite så här, vad jobbigt. Men nu har vi vatten, så det är bara att ta vatten. Då tänker jag mig att jag börjar med att bygga utåt och liksom återställer väggens framsida. Och sen när den börjar komma på plats kan jag lägga innanför. Vi får ju se vad vi hittar för stenar som passar längs med vägen. Det här är ju säkert stenar som kommer från det här valvet från början ju. Typ så kanske, någonting. Där kan man stoppa i där. När det är lite tjockare bruket då kan man ju faktiskt jobba med händerna också. Bygga i det. Men det viktiga är att det inte är massa luft liksom, utan att brukets funktion är ju egentligen att fylla ut alla tomrum. Och stenarna i sig ska ju vara liksom det som bär väggen. Typ kan man väl säga i alla fall. För bruket i sig, när det börjar släppa sen, då blir det bara pulver av det. Det blir ingenting kvar. Så då håller inte bruket någon stadga. Och stenarna ska man också spraya såklart. Det har ju inte jag gjort nu. Den här stenen tycker jag hamnar väldigt bra. För den binder ihop lite bakåt. I och med att den är lång. Så det blir nog bra. Vågar du göra så mycket mer än vad du har gjort nu då? Ja, lite till vågar jag göra. Jag har bara gjort en sten. Kanske ska upp hit i alla fall. Oj, så mycket? Ja, alltså några varv i alla fall. Tänk inte köra in armering där bakom. Du har ju lite armeringsjärn. Du kan ju bara trycka in det. Tänkte inte det. Gör det. Eller? Nej, det tror jag inte. Nej. Det ska jag väl inte behöva göra, tänker jag. Det är lite snäppet för torrt nästan. Det där så väldigt torrt ut. Ja, men det är bra att det är torrt också. För då kan man verkligen trycka in det på alla ställen där det ska in. Snälla, kan vi gå dit? Hej Lola! Men du vet att du får inte hålla på med det där. Det är betong i det där. Ja. Älskling. Nej, det här är faktiskt torkar ut händerna ännu mer än det som pappa hade förut. Nej, men jag packar verkligen in det här nu. Så att jag får ordentligt liksom fullt så att det inte är massa luft i det också. Sen får man inte göra mer än ett par centimeter tjockt åt gången. Hur mycket slarvar du med det då? Ingenting egentligen. Jag försöker kila in stenar och sånt där jag kan. Så att det inte blir massa luft. Du får hitta lagom. Ja, det är det som är knepet, att hitta lagom. Tänkte att jag bygger fram till först. Och sen kan jag lägga i ordentligt bakom hela tiden. Men jag lägger också emellan så att jag får att de ligger lite i förband inne och ute hela tiden. Liksom. Ja, hur långt upp tänkte du köra? Hur långt upp? Ja, men dit typ. Okej. Något sånt. Rösten låter gammal nu. Vad sa du nu att du hörde? Rösten låter gammal. Vilken röst då? Alltså från kanin. Har den blivit gammal? Är det så? Har du haft den så länge nu? Okej. Jag kommer. Underbart. 3 dagar. Sen är chokladkaninen gammal. Ja. Hink nummer 2 med bruk är på gång här. Och det börjar se riktigt bra ut. Jag gjorde det lite blötare den här gången. Alltså det blir vad det blir lite grann. Jag har inte lärt mig exakt än. En sak som man kanske inte tänker på så här jättemycket, det är ju att sanden är ju olika fuktig beroende på vilken sand man väljer att ha. Nu har ju våran sand legat inne under tak i typ 4 månader eller någonting sånt. Och det har ju gjort att den har blivit snustorr. Och då gör det att man måste tillföra mer vatten till bruket för att få det att bli rätt konsistens. Så man kan aldrig i förväg veta exakt hur mycket vatten man behöver förrän man gör det. Så här ser det ut på lite håll nu. Det där blir väl ganska bra. Jag tror faktiskt inte att det kommer synas sen. Eller ja, det kommer inte synas. Vi kommer putsa över allting som sagt. Nu har jag blandat till en till hink med bruk. Och så ska jag fortsätta fylla i bakom lite. Och sen fortsätta uppåt lite till. Jag tänkte fortsätta upp hit ikväll.
dit. Så får vi se. Det borde funka. Och sen fortsätter vi upp dit. Jag tror att det blir kanske 3 dagar med det här. Nästa steg sen, det är ju faktiskt att sätta en frigolitskiva under den här balken. Så vi täpper för hålet där inne. Och en träskiva under den. Och sen hälla in betong ovanifrån och gjuta en klack där som håller uppe hela väggen där. Då kan man ta bort stämpeln då när man gör det. Så då blir det ju riktigt liksom kompakt och hårt. Ja, och nu är ju väggen nära och må bra igen. Äntligen! Gud! Jag orkar inte med mig själv. Ja, okej. Där får du kanske bäst. Gud! Jag orkar inte med mig själv. Helt slut är jag. Frisk luft. Jag vill inte ta av mig den här än. Det är lite betong kvar där uppe som sitter fruktansvärt hårt. Det är jättejobbigt att få bort. Jag tänkte jag ska visa. Det här lossnar ju bara. Så lätt. Men det här, det sitter för jävla hårt. Så först ska jag ta bort det. Sen ska jag gå in och äta. Tack för att du har tittat den här veckan. Vi ses igen om en vecka. Det blir ännu mera bygg, ännu mera renovering. Och kom ihåg, kommentera, gilla, dela, prenumerera om du inte redan gör det. Eller bli medlem på vår kanal. Det hjälper oss jättemycket. Vi ses igen om en vecka. Hej då! Jag började morgonen där och tagit mig upp dit. Vad tror vi om det här? Det blir ganska fult, va? Alltså det här är så konstigt, men vi kommer ju alltså ha puts på väggarna snart. Jag fattar att de är knäckta. De har ju brunnit liksom. Kolla, helt förkolnade.